Välkomna till ännu ett äventyr med Swedish Hobo. Det är den 15 oktober. Förvånansvärt varmt. Kanske 10 grader idag. Och trots det så är det fortfarande mygg här ute i skogen. Klockan är lite mer än det brukar vara när jag kommer ut. Den är 16:30. Vilket innebär att jag har 2-2,5 timme på mig att hitta någon plats att slå läger. Jag ska ut och paddla och nu ska vi se till att komma igång och sen ska vi se, jag har en tanke på en liten ö som ligger ute i den här lilla sjön här. Det här heter förresten Lilla och Stora Mörtsjön. Så jag har en liten ö som jag har tittat på länge, så jag ska se om det går att få upp en hammock där, så är det där vi kommer sova en natt. Så häng med så börjar vi att slänga i kanoten. Jag glömde säga det också. Största anledningen till att jag väljer att paddla nu och sova ut på en ö och inte vara i skogen är att älgjakten drog igång här i Sverige förra helgen. Och även om vi har allemansrätt och sådär, så är det en självbevarelsedrift och faktiskt hänsyn mot dem som håller på med jakt gör att jag väljer att hålla mig borta på skogen. Det känns bara onödigt. Vi har ett långt år och jag är ute året runt. Så kanot rockar också. Nu kör vi. Det är fantastiskt ut med alla färger där ute. Vi ska få se, det här är en jättefin liten sjö med små vikar och klipper, klippkanter, stenöar. Väldigt mycket färg, väldigt färggrant, en riktig höstdag. Jag ser fram emot att vakna här imorgon. Det ska bli grymt. Så, men då kör vi igång tycker jag. Det är helt sjukt, jag är redan myggäten. Jag har tvungen att ta på mig hatten. Oj. Som sagt, jag är myggbiten. Jag är asmycket mygg. Mycket märkligt, hur kan det vara så? 15 oktober. Jag tycker väldigt mycket om att trolla från en kanot. Det är ju lite grann mäckigt såklart, men det funkar. Tricket är att få i draget och sen börja paddla i lagom takt. Så har man spöt mellan benen så här, så har man bra koll på om det hugger. Fantastisk kväll alltså, alla färger och allting. Det här uppe vet jag att det går lodjur. Om det inte jag ser eftersom jag pratar med er hela tiden. Man vet aldrig. Bara ett litet hugg än så länge. När man sitter i en sån här miljö så gör det inte så där himla mycket att man inte får någon fisk. Jag ska förresten vrida kameran. Wow, vilken sol. Den lilla kanoten här. Jag har ingen bra tripod för kanot, så jag har en sån där klämfäste. Och det är inte optimalt på något sätt, för då måste man ju vända den där skiten här. Nu tror jag. Lite till. Nu ser vi. Vilken sol. Fundera på om det är där man ska vara och fiska kanske. Jag vet inte vad ni vet om kanoter. Jag vet ingenting. Men
Matti Holmgren på Jokkmokksguiderna som förresten även har en sjukt bra YouTube-kanal. Talade för länge sedan om för. Den här har jag köpt av. Den är handgjord av en handgjuten i någon plast. Av någon tysk nere i djupaste Småland. Men enligt Matti då så ser den ut väldigt snarlik en... Jag får om att han sa Akron Solokanot. Det är ju en helt klart en solopaddlare. Den är riktigt lättstyrd. Lättdriven. Jag kan sitta länge och paddla den här utan att bli trött. Tar tillräckligt mycket last för en person, ett par nätter. Sätter med 300 och paddlat och varit sovit ute någon vecka. Det går om man anstränger sig. Mycket trevlig kanot, men som ni ser så har den varit med om lite grann. Och jag är kanske inte så rädd om mina grejer, så den här ska få sig en uppfärsning i vinter, har jag tänkt. Men som sagt, skulle kunna vara så här en Akron Solokanot ser ut. Fast den här är ju pirat, det ses. Men den är bra ändå. Jag tror inte Matti ens kommer ihåg att han sa det. Eller att vi ens har pratat om det, kanske. Det vore kul om man gör det och ser det här. Det var i ett annat liv och en annan tid. Det är nämligen så att jag också har hållit på med hundspann i absolut inte lika länge eller på så hög nivå som Matti. Och jag bor heller inte på någon sån plats, utan jag bor ju i mitt i Östergötland. Vi har inte särskilt mycket arktiska klimat här. Så det var en jävla dum idé att skaffa slädhundar. Men jag hade 14 hundar. Benrasiga Siberian Husky. Och sen kompletterar vi spannet med lilla Mini. Mini var med i mina första filmer. Det var en 14 år gammal labradormix. Solen har ju i princip gått ner nu. Och dåligt med hugg. Men sagt, jag har annan mat med mig. Det här är mest avkopplingsgrej bara. Jag tror vi tar och paddlas bort den där ön och ser om vi kan få till ett läger innan det blir mörkt. Gör så. Här ser ju galet fint ut. Det kommer bli helt grymt. Här ute verkar det i alla fall inte vara några mygg. Och det är ju ett klart plus. Jag hatar de små alltså. Nu ska vi se vad vi kan hitta då. Här ser min boning för natten ut. Det här är ju ett ställe som jag har tittat på i flera år och tänkt att här borde man sova en natt. Den är ungefär, vad kan den vara? 15 meter lång och 10 meter bred kanske. 20 meter lång och 10 meter bred. Som sagt, det är inte optimalt. Det var svårt att hitta två träd med hyfsat avstånd, och dessutom kommer jag på svårt att få upp en tarp på ett bra sätt. Men vi löser det. I värsta fall kan jag ju låta tarpen bara hänga ner på ena sidan. Huvudsaken är att det inte regnar rakt uppifrån. När jag sätter upp tarp så har jag redan förberett en bra ridge line, eller en helt vanlig rak lina, och sen har jag med olikfärgade stroppar. Den där flyttar sig så. Och så sätter man en loop i en ögla i tarpen och en pinne. Så låser den, och bör man spänna så kan man dra dem. Ska visa hur det funkar. Börjar man sätta upp en tarp, det känns nämligen som det skulle kunna börja regna, och den sätter vi ganska högt. En helt vanlig, jag är ingen scout, jag har ingen aning om vad den här heter egentligen. En vanlig gammaldags knut. Och så sätter vi en pinne där så blir den hur stark som helst. Så, då är tricket. Det fina den här är att man backar ut den, tar bort pinnen och drar ut. Så är den öppen knut. Då tänkte jag visa hur man använder den här löpknuten.
Här är ju min vanliga tarp. Den är Hilleberg XP10 som jag haft i många år. Jag brukar tjata om och efter jag är så nöjd. Lägg den igenom. Lägg ugglan igenom. Fånga upp ugglan i sig själv så att säga. Så det blir en uggla i ugglan. Nej, en fantastiskt bra instruktör. I med pinnen och dra åt. Så har vi en justerbar uggla där. Så där. Det här blir ju kanske inte den där vanliga bildperfekta uppsättningen man brukar göra, men skitsamma. Det här är för att jag ska slippa bli blöt en natt, och det kommer jag inte bli. Nu ska vi se om jag kan krångla upp en hammock i den här röran då. Ja, då är både tarp och hammock uppe och det är skönt. Dels har det droppat lite grann nu och det börjar bli mörkt. Myggen är fortfarande som galna. Och jag har lite... Jag vet inte, jag fick lite julfeeling så jag har faktiskt med mig ljusslingan. Så, varför inte? Som ni ser så är det ju ganska mörkt nu. Och vi får se om jag kan få till inställningarna i kameran här. Jag har inte riktigt lärt mig allt. Annars så... Kanske vi återkommer vid elden sen då. Men... Häng kvar där så får vi se vad vi får till. Jag kommer inte ni se så mycket, men jag tänkte lyxa till det idag. Jag har med mig en renfäll. Och det här är det för att jag, trots att jag sällan fryser, så kan jag bli väldigt kall av ryggen när jag ligger i hängmattan så här års. Det blåser ju, det blir som en vindtunnel under hängmattan. Så den här lägger jag i botten. Så är det inga problem. Inte det snyggaste, men det här är ju en variant. Och det viktiga är ju att jag inte kommer bli blöt när det börjar regna. Och det kommer jag inte bli. Stänga myggnätet kanske. Fortfarande mygg även om den har lugnat ner sig lite. Och här som sagt, renfällen, botten, slipper jag få problem med ryggen. Järven, kudde. That's it. Så här funkar den här. Det är vanlig rostfri plåt som jag hittade på Biltema. Klippte till den i all hast. Jag har satt på gångjärn med popnit. Det här kan verka som en konstruktion som inte ska hålla, men faktum är att jag har haft den i åtminstone 4 år nu. Och missbrukat ganska hårt. Så är det gångjärn även i hörnen. Klart om det syns. Så, tänk jag. Ett litet galler som passar i hålen där. Inget krångel. Fram en över. Ett par tändstickor som man vet att det tar sig ordentligt. Då räker vi ner den till andra. Mata lite mer. Just nu känns inte det viktigaste som att stila, utan det känns att få fart på det här. Och men även misslyckas man ju sällan, tänker jag. Nu har jag ett färdigt knippe. Låt det ta sig lite mer. Så. Anledningen till att jag gjorde den här eldlådan. Det är att jag tycker de här... Bushbox och allt vad de heter. Det finns lite små som är större. Men de flesta tycker jag är lite för små. Och sen tycker jag att det är alldeles för dyrt. Den här kostade ju mig 50 spänn att göra kanske. Och den har räckt åt mig nu i som sagt 3-4 eller om det är 5 år. Men absolut. Om de vill skicka en Bushbox så övertygar man om att de är bättre. Eller något annat märke för den delen. Jag är inte sponsrad, så vi ska väl inte vara varumärkesplacerad på något sätt. Men fram till dess så är det här min go-to-grej. Jag är nöjd. Och i och med det, mina vänner. Hade jag tänkt att utbringa en liten skål. I rom idag.
skål för ännu ett äventyr. Det här är livet och kul att ingen är med. Ni ser inte mig, men det är för mörkt så jag kan inte krångla. Okej då. Ja, nu har jag gjort det jag skulle. Jag har städat, jag har fått igång en eld. Jag har samlat lite extra ved. Det är kolsvart ute. Jag har fått upp lite pannlampan i träd där uppe. Jag har en lykta där och så är elden. Och sen har jag pillat lite med ISO-inställningarna och maxat upp dem lite grann. Jag tror de är på 3200 nu eller något. Jag är ju ingen kameraman utan jag är en skogsmänniska och har precis nyligen börjat uppskatta det här som en hobby. Men förhandsvisningen ser bra ut, så vi får väl se. Smuts på linsen. Jag tänkte ta och käka lite grann bara. Förresten, ser ni den här mössan? Koppången. Den har jag fått som minne av min gode vän Frasse Hed på Orsa hundspansäventyr. Och just koppången ligger mig varmt om hjärtat. Där var jag ofta och körde hundspann när jag höll på med det. Ett fantastiskt vildmarksområde, ett naturreservat norr om Orsa ut med, det är väl 45an som ligger där. Besök den någon gång om ni får tillfälle. Och varför då inte boka en tur med Frasse Hed så ni får se vildmarken på riktigt. Finns ingenting, jag lovar ingenting som står en tur med hundspann i den typen av natur. Frasse Hed, hundspannsäventyr i Dalarna. Vi hörs snart kompis. Det har varit en lång dag idag och jag är hungrig och kan inte hålla på och krångla med någon stor fin köttbit och sådär. Så idag blir det en sån här, ett tonfisk i majonnäs. Jag har aldrig ätit det här, det är säkert svinäckligt. Men ärligt talat så bryr jag mig inte, jag vill bara äta. På burritobröd. Ja, luktar gott, luktar tonfisk. Så tänkte jag rulla ihop de här och sen tänkte jag trycka in dem i ansiktet. Fantastisk måltid va? Wow, vilken kock man är. Ja. Tonfiskröra, faktiskt. Det var god. Funkar helt okej. God rom. Jag kommer inte ihåg vad det var. Jättegod. Mums. Det går ingen nöd på mig som ni ser. Jag tar en till. Jag kom faktiskt på vad det är för något. Det här är en Plantation XO. Sjukt god. Helt klart en av mina favoriter. Jag kan få den här som helst. Låt mig bara säga ja till Equin 109. Så ska ni slippa ha mig rännande här. Jag menar... Ja, nu är klockan 10:30, tror jag. 22:30 och det har varit en lång dag. Jag vaknade tidigt i morse. Jag har jobbat lite grann idag. Och så har jag ett fantastiskt läger. Det ska bli sjukt gött att bara krypa ner och njuta av det. Tandborstning. Njuta lite grann. Lyssna lite på en bok kanske. Sen ska jag krypa ner. Ja mina vänner, nu är jag trött. Det har varit en fantastisk dag här på Millelö. Ingen fisk, inte så mycket fiske heller för den delen. Däremot så är det desto mer knott och mygg så jag vill nog stänga till här och sova faktiskt. Vi ses imorgon.
Och sen kom kaffe på det. Mackor i rulle. Sjövatten. En minut med stora bubblor. Så gör i alla fall jag. Jag har en fantastisk morgon här på vår lilla ö i Mörtsjön. Men jag tänker att vi lämnar lägret här medan vädret är skapligt. Och ser oss ut och pallar runt den här sjön, så ska vi även över till lilla Mörtsjön. Och det är bara ett kort lyft över en spång egentligen. Och det är fint där borta också. Så vi tar och kastar oss i kanoten och ger oss iväg. Strålande tider. Vi in i en liten kanal som sammanbinder stora och lilla Mörtsjön. Här brukar vara fantastiskt dåligt med vatten. Vi får se om vi kommer ända fram till spången som går emellan dem eller över dem. Annars får vi väl passa upp på land och släpa, tänker jag. Så den går det bra. Det blir små tight, men okej. Jag tänkte säga att det går bra med kanot, men nej. Det här ser inte så där himla lätt att komma upp på land heller. Kanske får glömma den här idén. Kom igång lite igen. Det finns någon form av mittfåra här. Jag vet inte hur då. Kör rakt fram. Rakt över den här stocken som ligger där. Aj. Fastna inte. Jag fastnar. Bannan. Fortfarande rör vi på oss. Jag skulle säga förut var att en av många fördelar med kanot är ju att man kan det blir värre. Man kan chansa lite grann om man hittar såna här ställen. Ja, det har jag tänkt säga. Det ljudet tycker jag inte om. Men vi är sjukt nära. Sjukt nära. Så måste jag bara hitta ett sätt att komma upp. För här nere är helt bottenlös sump. Det är en decimeter till botten från ytan här, men paddeln bara försvinner ner, så där vill jag inte sätta en fot. Prova aldrig det här. Håller den? Yes. Satt den. Nu har vi kommit 2 meter sen sist. Men nu börjar jag faktiskt se ljus i tunneln lite grann. Ja,
då är vi loss. Paddlar vi vidare på Lilla Mörkön. Nu ser inte ni där, men här ute i skogskanten är det ganska dramatiska berg. Där det är alltså finaste platsen i världen att gå och titta på vårbäckar och sådär. Det rinner ner från klipporna. Det blir som små vattenfall överallt. Och så de här färgerna överallt. Så nu ska jag försöka hålla lite tyst och se om vi kan se någon älg. Här finns ju också lodjur förresten. Ganska gott om lodjur enligt uppgift. Jag har aldrig sett någon här. En klar fördel med att paddla kanot är också att man hittar de här gömda skatterna. Där uppe har jag varit många gånger högst upp. Där har Skötaleden en utsiktspunkt som är jättefin. Jag har någon film därifrån också. Om ni tittar i gömmorna. Men den här har jag aldrig sett. Äventyr på gång. För er som tycker att fina videos har för lite action, så kan vi bara säga att ja, de har absolut ingen action. Jag har inte ens lyckats att få dåligt väder eller ramla i sjön när jag hoppar i kanoten på en konstig plats. Men det kan väl inte jag då för. Ska vi ärligt så föredrar jag nästan dåligt väder. Jag tycker om att utsätta mig för stormar och regn och snö och kyla, men vad fan, nu är det ju bra väder. Ja. Sen ute efter action och adrenalin så har ni kommit helt fel. Jag är ute för att ha det gött och inget annat. Här verkar sjön ta slut. Finns en liten bäck upp där, men den gick, jag gick länge in i skogen utmed den för 3 veckor sedan och då var det kruttorr som skickade vi. Så, då drar vi tillbaka till lägerplatsen och börjar packa ihop. Här ser man den där utsiktsklippan jag pratade om lite bättre. Där uppe har Skötaleden och markering och det är jättefint på, framförallt på sommaren där. Sen hittar jag lite grottor, den ligger där precis som i strandkanten. Lagom för en person tror jag man kan klämma in sig med ett okänsligt liggunderlag. Och sen där finns en lite större grotta där man då skulle kunna vara 2 eller 3 kanske. Där ska vi kolla upp i vinter eller senare i höst, vem vet. Jävlar. Precis när jag stängde av kameran så står den här i kanten. Jag vet inte om jag får med den tyvärr. Hör ni den? Jag hör den fortfarande. Ja, ja. Sånt är livet. Nu är vi i princip tillbaka. Den här lilla sumpkanalen börjar. Jag vet inte om jag har lust att prova den igen. Jag kommer ju fram, det gör jag, till mitten där till spången, men på andra sidan vet gudarna om jag kan ta mig upp en gång till utan att ramla i. Så jag ska se om jag kan ta mig upp på land här och sen släpa istället. Det är väl 200 meter kanske ut i öppet vatten igen. Jag tror att jag gör det faktiskt. Det är ju tveksamt om jag tjänar något på det här, men får en chans att se skogen. Kanske blir lite skjuten och kanske hitta en svamp. Så nu går vi.
Home sweet home. Ja, Nyax, hur går det med badandet? Ser sjukt kallt ut. Ja. Väl, oktoberbad nummer två. Inte jättehemskt, men kallt. Nu måste jag upp och bli varm. Alltså det, mina vänner, ett snabbt bad. Jag tror att det är den 16 eller 17 oktober idag. Jag tappar koll lite när jag är ute i skogen. Svårt att säga vad det är för temperatur. Kanske 10 grader i vattnet och 5, 6, 7, 8 eller 10 på land. Men ett snabbt kallbad och sen upp, torka av sig hastigt, på med alla kläder man har. Så tycker jag att man är levande på ett nytt sätt. Testa om ni inte har gjort det. Min målsättning och även polaren Iax är att ta minst ett bad året runt varje månad. Nu ska jag bara dyka lite vatten och sen ska jag sätta igång och riva läget så vi kommer iväg. För sen har jag andra platser jag måste vara på under dagen. Härligt. Jag tänkte dela med mig av en grej som jag lärde mig för många år sedan. Sådana nybörjarbistag som folk gör när man börjar vara ute och sova i sovsäck och ha tarp och sådär. Det är att man försöker att vika ihop grejerna snyggt och knöla ner dem på något sätt i en packsäck som alltid är för liten. Det jag gör, och som säkert de flesta av er gör också, det är att man helt enkelt mosar ner skiten bara. Det flera anledningar till att man gör så här istället för att rulla och vika och greja. Första är att det är lättare att få ner den. Det andra är helt enkelt att det här isoleringsmaterialet eller stoppningen i sovsäcken hamnar alltid i nya väck så att säga. Om man alltid rullar ihop den på samma sak så kommer isoleringsförmågan att sabbas. Detsamma gäller när man förvarar det här sen. Jag hänger alltid upp mina över en pinne som jag har i garaget. Har de aldrig ihopvikta i packsäckarna. Dagens tips. De här treehuggers tycker jag om, eller trädkramare. De är helt enkelt till för att skydda trädet. Vilket alltid känns bra. Enkel uggla. Det är bara att backa på pinnen, dra ut den och dra loss. Inga konstiga knutar. Sen dessutom så är jag alltid noga med att surra ihop mina linor så slipper jag det besväret nästa gång jag ska ut. Tänkte visa er finessen med den här löpknuten. Som jag vet brukar kallas för Prosic Knot. Men vi i Sverige så vi säger löpknut. Men nästan med den är ju att den löper fritt på stamlinan. Och har man den i varje ände så går det alltså att spänna upp det rätt smidigt. Och jag låter alltid de här sitta kvar på. Så har jag en färdig stamlina till nästa gång. Slipper jag krångla med det. I den här har jag ju bara trätt en pinne. Så. Och när man har släppt pinnen så är allting löst. Väldigt smidigt. Det är ju inte helt lätt att återställa en sån här liten plats till hur den var, men man kan alltid försöka. Om man avslutar med att surra ihop stamlinan på det här sättet och så låter man de här tamparna hänga fritt så har man koll på läget till nästa gång man ska upp. Thank you.
Mina vänner, äventyret är slut för den här gången. Men jag kan lova att vi snart är tillbaka. Tack för att ni hängde med. Vi är snart tillbaka med ett nytt äventyr, det lovar jag. Och förhoppningsvis kommer vintern snart. Med lite kyla och snö och isar. Även om det inte känns så lovande just nu. Det är som sagt 17 oktober. Känns som att det skulle kunna vara 10 grader. Och någonting sånt i vattnet. Men vi hoppas på det bästa. Så ses vi snart. I ovädrets öga. Kanske. Hej då!